Ja, men lägg av då! Sluta bråka, sluta bråka! Nej men jag klarar inte av honom, han triggar mig hela tiden! Japp! Yep. Hur snackar man nu? Hallå, hallå Tim! Hallå, hallå, här är jag! Ska du ruscha bilen? Hej och välkomna tillbaka till ny video med CS. Vi har Fiskeflyg, vi har Alfa Storm och vi har Polski PS med oss. Ja, vad fan! Smack så jag bara. Easy bestris. Planera. Jag är dem. En kommer från... Från connector. Oh, en till vänster uppe. Där då. Connector. Stanna, stanna. Nej, ryggen, ryggen. Va? Nej! Mannen där! Det är en mot en, det är en mot en. Spela tid, man. What? Vilket ljud! Håll dig vid liv! Han är defusa! Han hinner inte ändå. Danny! Danny! Han är defa. Jag hinner inte! Hallå! MVP till Tim. Ja, jag tackar, ja. Som fucking... Jag tog fan flest! Danny är på tilt. En i connectorn. Tunneln där vi... Ah, men så tar de en kill! Fan! Jag är taggad. Oj, oj, shit! Hey, vad gör du? Jag ska ha en rompran. Uspa jävel. En där. Hängar smokes. Au! Var är han? Han är ju där bak i deras span där, när vi trappan. Fan vad ljuden är fuckade, du bara försvinner hela tiden typ. Nej men de är jävla alla värva vapenljud, det är fan utbyta här ju. Ah, det är som en klappig sånt här. Åh gud, det är så kicka. Va? Och vilket jävla aim man har, fy fan. Oh, fy fan. Vem är jag gul? Åh! Nej, akta ansiktet, huvudet. Där kom huvudet. Alltså, jag bara står och stirrar på honom. Åh, oh, han är banken. Han brinner. Planta bomben. Bär! Tim! Nej, ja, det är jag som har... Förlåt mig. Vad fan? Hur fan ska jag veta detta? Han bara jag och MVP. Varför hjälper han inte mig då? Åh, oh, där med två på sajt där. En långt bak ner till vänster. What the fuck, oh. Vilket ljud! Var det han? Ah, han satt bakom tunnorna eller? Behind, behind. Ja, ja. Det var han du sa Koffe, han är död. Nej, sa han det. Jo, det sa du. De var två där ju, sa du. Jag ska överraska han. Kolla vänster, kolla vänster. Nu. Gå, gå, gå. Jag ska överraska han med en sekund. Där var han. Vad fan! 87 i Tola. Tula. Tula baby, Tula rock'n'roll. Tänk om de kanske kommer bakom oss, det vet man aldrig. Nej, det hade varit läckert. Läckert taktik. Spelar du med kontroll i timme eller? Men lägg av. Varför har ni droppat bomben? Börja inte nu direkt, alltså. Jag tänkte gå. Bara komma in vid dass, dass, dass. Åh, dasset ja. Bra, fisk. Han försökte kniva mig som avgåran. Scrollar du mellan vapnen eller? Ja, ja. Ja, men vad? Alltså, sluta döm. Vad fan tänker du att jag ska vara den jävla proffs här? Med alla där. Åh, oh, jävlar vad det är tryck i P90 nu. Brrrr, brrrr. Jag ligger fan i M4 alltså. Ja, men vad fan, det såg ju inte jag. Well above. Tula, Dula lite. Han är Dula, han är bäst lite oss i toaletten. Nu ska den äta sitt. Mannen! Vem har brutt och släppte han vapnet? Jävlar, vi höll på att skjuta dig i nacken på skit. Han är på dass ju! Han sa till dig. Ah, det var en AVP där, ja. Ta min AVP, ta AVP'n där. Höger, ta AVP'n, Alfa. Utan huvudet du vet. Fan vad du fintar med där på. Jag ska bara, ah, men det är chill på dass. Nu ska jag låta Tim dö typ. Okej, vi går ner här nu till B då. Ta bomben. Hej, hej, lugna, lugna sig. Det är så intressant hur jag säger ta bomben och sen så står jag här med bomben ändå. Ja, men lägg av då! Sluta bråka, sluta bråka! Nej men jag
klarar inte av honom, han triggar mig hela tiden. Vem? Fiskeflyg. Ja men fuck. Jag plockar honom, jag lovar. Jag gör det. Jag gör det på en skott. Ja, lätt. Vem? Nej. En på lång. Hör jag. Rätt i patten. Ah! Wow, fiske. Danny försöker tänka illa nu. Åh nej. Vad skjuter du på? Harem shambarare. Attakui vet ut sig. Vänta, vänta. Fantur. Bakifrån, bakifrån, lång, lång, lång. Är han på lång? Nej, lång, men ja. Det är bara en kvar. Tim. Han är på outside. Åh! Oh! Han bara räver sig. Nej! Defusar han, defusar han, defusar. Ja, om du sätter den, han lite spring. Blitz, blitz, quiet. Höger, höger. Där! Oh! Åh, oh, du var precis. Åh, oh, rätt i fucking hästen! Åh! Oh! Orkar inte. Jag orkar inte alltså. Fucking skärda i armarna då. Bacon strips. Åh, oh, vilket litet huvud har fått! Ah, två stycken! Jag kunde inte... Åh, oh, jävlar, håll på kräkas. Åh, oh, tack för att du räddade mitt liv. Nej! Han stod på träd, han stod på träd! Folk i bara... Ah, säg någonting då, fiske! Ew. Ditt jävla... hjälp inte mig, du! Fan, flashar honom. Håll ihop, grabben! Kom fram! Nej, jag kommer sätta. Ja, bebe! Men fasken! Jag låter den. Fan! Vem skjuter den? Var skjuter den? Jag sköt igen. Varför skjuter igenom mig? Jag sköt igenom ditt ben. Sluta nu panga mot mig, ditt jävla CP alltså. Tim, du har bomben. Men det är ju själva fan. Fiske, du har fucking penit, ta bomben och bara gör ditt jävla jobb. Nej men åh, vilken jävla smoke! Ja, vad fan! Ja, han står med AWP där, Tim. Ja, vad fan ska jag göra? Där, där, där! Du är Rambo. Det kom blod! Oh, han stack fram sitt lilla huvud alltså! Fast jag skulle spela djungeltrumma. Ska vi ta en gruppbild? Ja, vad fint. Bossera, bossera här. Ta då. Slavskott. Slavskott här uppe. Ja. Men vänta, jag får ta bild då. Sluta kasta fucking flash. Snyggt, nu drar vi. Roll out, boys. Oh! Jag går B, grabbar. Nej, please go I heaven. In heaven. I go long. Fire in the hole, decoy. Vem går lång med mig? Jag ska acea nu, fisk. B. Bot, vad det är? Hur kan inte döda en bot? Ge mig honom, akta dig. Det var aldrig bot. Ah, de är connector! Tack. Hur många? Ingen. Man river till pistolen. Jaha. Så ja. Guldnova 2. Ja, ja. Jaha. Ny rank, ja. Känns jävligt färskt. Fresh. Oj, vad snabbt han lämnade. Gamma-kasse fick jag. Nej, det var polskis. Fick gamma-kasse.